Hej hej på er, välkomna tillbaka till GTA. Idag ska vi köra Pepparkak Simulator. Yeah, blir det väl. Ja, fan vad hög volym du har på. Okej, så. Vi ja, kör den där rösten där. Powerplay heter det här och vi är, var det sex varje dag eller? Ja, precis. Ska vi se. Munchies. Nej, nej, nej. Nej, jag fick mig. Rifled. Jag tycker det här är skitcoolt, det här game mode. Ja, det är coola ljud, men jag tycker inte om att man får den här fulla effekten på sig. Det är när de andra laget har tagit någonting, tror jag. Jaha, okej. Okay. Så när man plockar upp saker, då får man övertag mot andra laget. Ja, fan, jag är död hela tiden! Hallå, vart är du? Oj, nu snubblar jag. Och fick en bazooki, nu jävlar! Oj, jag går i någon. Det är inte bra. Nu ska vi skjuta jag bazooki. Jag går i någon. Aha! Ja, men det var någon som var... Fan, ser ingen jävla buske! Nej! Allt om din buske! Ja, nu ska ni få höra. Men sätt fan dig då! Också! Går inte att sätta sig mot den där. Nej, men nu är du ragge buse här. Jävla vad liv du har! Varför dör du inte? Åh nej, det är en sån där... Nej, alltså, fy fan vad vi suger! Eller är det jag som suger bara? Det är nog vi allihopa, tror jag. Ja, jag ser ingenting. Nu är det fan är den där grejen. Hur kommer man... Nu är vi doped animals. Är det något? Jag vet inte. Ja, det var nog någon som blev där, kan jag tänka mig. Jag tog doped animals. Oj. Där uppe är en sån där, den vill vi ha. Ja, jag kom inte upp på taket där. Jodå, det fixar vi. Nu tar vi slow motion! Nej. Jaha, det var inte... Det var vårt lag. Ja, men for helvrigt! Wow, slow motion! In the zone här, ja. Han är på taket där. Han tog den du försökte ta. Okej. Han är precis jämte dig. Nej. Han är bak... Nej, det är det inte du. Ja. Fan, du bara... Jag trodde att det var du som försökte komma upp på taket där. Ah, ja. Åh, nu. Out of the area. Men, trevligt. Det är då. Kod-kopia. jag har inte dödat... Jo, jag har dödat några. Nu har han beast här ju! Ja, det var den du försökte skjuta på. Kan man mörda han? Ja, det man kan. Men det är svårt. Han har sjukt mycket liv. Jag slog igen. Vi förlorar. Ja. Sen. Fan vad hetsigt det var. Det är jättehetsigt. Tre ja, fick jag. Vi tar en till. Ja. Det är ju först till två runder så att losar vi nu så. Aha. Så är det ju klippt och skuret. Ja, precis shit. Som en gammal palsternacka. Det är svårt att... Och hänga med. Jag får nog nästan köra i first person här, tror jag. Oj! Nej, för det känns inte som att jag har kontroll när jag kör tredje person. För det är så jävla dåliga animationer. Så, eller dålig kontroll på grund av animationerna. Men jag tror att han beter sig likadant i alla fall, va? Nej, inte när man ska sikta runt. Det känns som att man ser mycket bättre av det här, tycker jag. Ah! Fast man kan inte kolla runt hörn på samma sätt i och för sig. Men... Nej. Den är ju rätt bra att kunna använda. Åh. Oh. Fan, det värsta är i tredje person, det är när det blir en buske mellan dig och kameran. Jo, precis! Den är vidrig. Och det är rätt mycket buskar här. Ja. Oj, det här flög. Men jag har två mot mig. Där är en till. Ja. Nej, men inte ladda om ditt lilla... Herke. Nej, ditt lilla äckel. Herke bajs. Kan vi ta det där djuret? Taket, ja, det är ju den beasten. Ja. Om du lyckas få tag på den. Vad är det som skjuter? Vi nej, inte hagel! Nu tar vi beasten! I am the beast! Nice, du fick den. Yes, du ska mörda här. Nej, jag kommer inte upp där. Åh, oh, jävlar, han är fan... Jag tror att jag fick den. Han hade minigun, annars hade nog dött ganska fort där. Nu tar vi beasten! Nam! Oj. Jag har inte kommit på hur man hoppar med beasten. Folk har berättat för mig hur man gör, men den gör inte sån här beast-hopp i alla fall. Okej. Okay. Hur gör man då? För den ja, det ska vara för mig att det bara skulle vara hoppa, typ. Ja, det var det inte. Nej. Jag vet. Jag har ingen aning om hur folk gör. You're in the zone. Nu går det lite bättre för mig i alla fall. Gör det. Ja, det där är cool slow motion, alltså. Ja, det är det. Dö då, tomtejävel. Men kan jag få så, first person tack. Men varför dör du inte, människa?
Vad är det? Kolla, han sprang in i väggen och dog. Okej. Han blev skjuten precis i väggen. Jaha. Där finns en slow motion. Det är ju en beast på taket där ju. Det var bra om du har strumpat, ta den. Då nej! Var det någon annan som fick den nu? Nej, jag tror att, men... De vad händer nu? Nu losar vi igen, va? Nej, vi vann! Vi vann! Vunnade! Vi vunnade, det är ju så här 25 kills som man ska få. Oh shit alltså. Vad fick jag nu? 13 kills! Kolla, 13 kills på Abdullah Strumpan. Jävlar, han måste ha varit beast någon gång, ja. Nästan. Eller också var han jättebra på att skjuta bara. Ja, men det jag dödade var typ när jag var beast. Jag lyckas aldrig döda någon då, för då står det alltid typ 5 stycken och skjuter på mig samtidigt, så jag hinner aldrig fram till det. Ja, det är så man ska göra. Ja. Jag tycker det, alltså det hade varit fränt ifall jag bara fick mörsa runt med den någon gång, men det får jag. It's the munchies versus the animals. Munchies versus the animals. Det är cool röst faktiskt. Ja, det är det. Kan jag få det här geväret nu? Vad händer om man tar... Jag vill. Det här lövet, blir det knark då? Ja, de får någon knarkeffekt tror jag. Animals. Jaha, det fick de ju kanske. Det fick vi också nu. Nu är vi dopade. Ja. Nu är vi dopade, ja. Nu ska vi se om jag kan döda någon persien här. Persien? Ja. Nej, men vad fan! Vad fan! Jag bara tvärdör hela tiden. Men vart är ni? Varför valde vi det här för? Jag bara, ja, det var det här någon, är roligt. Det var någon som sa att det var kul. Jag vet inte vem det var. Det var ja, någon... jag tar tillbaka det. Fan med tusan. Nu skjuter de mig i huvudet här med hagel. Man måste gömma sig lite mer, tror jag. Jag stod uppe på ett tak helt fritt, det skulle man inte göra. Nej, nu är det någon som är beast här. Ja, jag ser det, jag skjuter på en som fan. Ja, jag ser. Jäklar vad fort han springer. Åh, vad svårt! Vi har 7 kills, de har 12. Nej, men vad fan är det som... Har de 12? Japp. Nu har de ännu fler, för jag dog. Ja. Nu, det står nere i högra hörnet. 16-8 är det nu. Åh, så fick den! Så att när de får 25, då vinner de. Munchies! Raging! När de är raging, då tål de mycket mer. Då ska vi hålla oss undan alltså. Ja, precis. Och sen, det är så här lite mätare längst upp som visar hur lång tid. Nu har de 3 kills kvar, sen vinner de. Vi har 10 kvar. Ja, men då håller man alltså inte mitt fel i alla fall. Det är bakom dig. Ja, vi tar på taket där. Och så där nere. Ja, det är 2 där nere. Ja, där dog jag. En slut på skott. Yes. Nu nästa kill så vinner de. Ja, det... Där vann de. Fasen! Åh! Oh. Åh, vad svårt det var! Blup, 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 blup. Vi hinner med en till match faktiskt. Ja, det, vi tar det till. 8-6 och 1000. Det var dubbel RP och pengar, sa du. Ja. Fast hade vi fått mer om vi hade vunnit. Det är nice. Det är, men vad gör han? Äckliga varg. Ja, jag tycker att tänk på att det finns barn som tittar. Ja, tänkte han nog inte på det. Nej, 2 barn kanske. 2. Varför tittar era barn på GTA-videos för? Ja, de får inte titta på nej, det. Nej, stäng av med det så. 8-14 vart det. Du 14 gånger. Ja. Helt otroligt. Ja, det blir bra. Den... Röstar vi på nu då? Där såg väl lite cool ut på båten. Den har jag kört. Den är inte så har du kul. Kört den? Ja, men det finns inte mycket att gömma sig bakom. Ja, men då står man väl på varsin sida mer va? Gör man inte det? Ja, kanske man gör. Det var den första jag körde på den här. Och det var... Ja, det är svårt. Det är svårt. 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 Såg du Ragebus där? Hej! Ja, jag såg det. Nej, bra. Han kan det här, vet du. Ja. Han kan inleda avsnittet. Bara en spelare. Nej, där kom han. Jaha. Nu tog jag 35 kills istället för 25. Det gick så jävla fort. Ja, precis. Det är någon som har handkontroll. Fast det kanske bara är menyerna. Ja, det kan det ju vara. Man kan sitta och sikta med handkontrollen. Nej. Det går ju inte. Då kör vi lunching-session här. Ja. Undrar hur den här spelen kommer dö ut egentligen. Det är fortfarande miljarder spelare som kör. Ja, det... Och speciellt eftersom de skulle komma med någon feting DLC sen också. Ja. Och utöka världen. Och vid varje...
ja, vid varje uppdatering så kommer det nya grejer som folk kan köpa. Och så tjänar de ännu mer pengar på det. Ja, den uppdateringen skulle kosta pengar också. Ja, det låter bra. Sån här... Då kanske det blir det rejält. Var... Ja, då skulle utöka ön. Jaha! Fan vad coolt! Ja. Fast det var 2017 eller 2018 var det nog den skulle komma. Ja, för de satsade väl på cowboy-spelet först, antar jag. Ja, och sen var det väl ryktat om GTA 6 2020. Ja, rykte funkar ju inte. Ja, det var rykte från GTA, någon som hade läckt därifrån. Jaha. Nu är inte jag med i ditt lag. Var du inte det? Tror jag inte, om inte du var längst bak där. Jag var orange. Jag är blå. Lila. Jaha. Får vi döda varandra? Ja. Jävlar, nu ska ni få här! Nu springer vi hela laget! Ser jag borta! Just det, finns ju såna där grejer. Oh, wow! Toxic Pest, vad är det då? Ni är doped. Aha. Det är väl där det betyder. Nej, men stå inte för nära lådan! Sikta! Jag såg en softis där borta! I shoot you in the head, softis! Ja, för han går för nära lådan, då tar han ju ner vapnet. Aj! Jag blev snipprad eller någonting. Nej, men är det någon på andra sidan med? Men vad var det? Lite saltkråkan-stil eller något. Ja. Your team has gone dark. Your team has gone dark. Ja, nu syns inte ni på kartan. Nej, det är bra. Det tycker du, ja. Fuck. Hör du vänka? Skulle jag vara Nisse? Misse? Men så missar jag. Lilla Misse vill ha kärlekskyssar. Kärlekskyssar, ja, precis. Ja. Aj! Jag vill inte säga jag det. Jag såg en som stod med... Det var någon som stod med minigun och jag hade bazooka. Han säger något annat i filmen. Ja, han säger något fult där. Mm. Nej, bytt vapen! Fuck, vart är vapnet? Vart är alla fiender? Där är de. Jag tror inte jag dödade någon. Oj, nu drog jag upp Steam-meny här. Så. Oj. Men... Åh, nu vart det äckligt för oss här. Ja, för oss också. Oh, jag vill inte ha zone och knark. Jag fattar ingenting här. Slow motion, nu jävlar vart det riktigt vidrigt. Ja. Usch, det där var otäckt. Nu tar vi minigun! Har du minigun? Minigunnar, tänk vad det hette det. Ja, slut. Nej, det blev en beast här ju! Nej, alltså jag dödar ingen. Den här banan är inte för mig. Jag har just det. Jag har ändrat här också till 35 kills istället för 25. Ja. För att runda gick så jäkla fort här nyss. Precis. Du sa ju det. Ja, jag sa ju det, ja. Men var kom du ifrån? Nej, men varför är det folk med i min rygg? Nu ska jag fan springa runt allt. Nu ska jag spela fullt. Aj! Aj! Vad är det för ljud? Jag vet inte. Aj! Aj, aj, aj! Kan jag se hur många jag dödat? Ja. Du har dödat 0. Exakt! Good for me! Ja. Det enda jag försöker göra är att hitta någon innan de skjuter mig i huvudet. För att alla har auto-aim här. Nu blir det baklänges här. Baklänges? Ja, kontrollen är baklänges. Jaha. Oj. Så jag får jobba. Nej, jag hade slut på skott. Jag får jobba med här nere tills det är normalt igen. Nu är det normalt, så. Ja, men baklänges blir lite jobbigt, tror jag. Ja, det var jobbigt som fan. Nej, minik! Nej. Nej. Det här var inget roligt. Varför valde du det här för? Nej! Assisted kill on the softies. Fick du det? Ja. Jag vart florerad. Florerad? Oh, jävlar! Om man jobbar så jag fick... Jag tror vi vann. Ja. Sivad, jag fick winning kill. Yay, vi vann! Ja, jag vann. Vi vann. Vi vann! Vi är inte samma lag. Jag vet. 9 fick jävla Grebo. Det räknas som att jag är hos dig. Kan vi ta en annan bana nu? Kan vi inte bara... Ja, det är ju samma. Det är ju först i två vinster. Slash forfeit.
Slash give up. Slash give up. Ja. Vet du om man vinkar med den där lilla flaggan i Worms? Ja. Min mus rycker fruktansvärt. Eller? Ja, det blir så när man har aimbot. Ja. Och därför. Toxic pests. Toxic pests. Toxic pests. Vet inte vad toxic pests. Jag gillar inte det ordet, går att säga. Toxic pests. Pests. Your team got doped. Got doped. Don't. Hörru, är det DJ? Du står i vägen, ditt gamla härke. Åh. Ser ändå ingenting bort till er, så det är skitsamma. Jag kan bara stå och titta till oss. Han hörde på nu. Ha, vem är det som skjuter mig? Där, oj, där var någon. Bugs are raging. Vi ragear. Ragear, vad heter det? Vad heter det? Insekterna. Ja. Vad heter det? Vad svårt ord. Engelskt ord det där. Jag gör som jag står på ett ställe bara. Ja, det fan, det är lättare tror jag. Ja. Skiter i att spela, jag kan bara stå på ett ställe och aimbotta här. Ja, aimbotta lite. Det kommer bästen här! Vad är det? Ja, det var vårat lag, ja. Ja. Hallå där, köp blåbär! Hallå där många gånger, köp farmor, sluta några sånger! Ruttna, stinkande fisprutskalsonger. Fisprutar. Varför är det folk i min rygg? Jag blev ryggad av en sån där bäst. Ah, okej. Okay. Ryggad. Mm, han ryggar mig. You are in the zone. The killer bots. Det är väl slow motion för alla. Ja. Väl? Ja. Ja. Men och det blir dubbel slow motion. Det här är så jäkla... Vad heter det? Vad ska man säga? Matrix. Aj! Spaceat. Ja, spaceat. Det var nog det jag skulle säga. Jag dödade en! Jag har dödat noll. Raggebus, kan inte du kicka han ur era crew och banna från den? Han sköt mig precis när jag skulle ta en power-up. Åh, nej. Ja, jättetabskigt av han. Kom inte hit! Du luktar skit. Jag ser dig, du, din monster. Du äter grädde och dynamit. Aj! Hej, tomtesofti, stå i arslet och... Står i arslet. Ja, nu är det var det bästa som mördade någon där, såg jag. Och där är jag ju! Kom inte hit, för fan! Döda alla! Nej, alltså, vad fan? Han slog mig genom en låda! Vad i helvete? Han killar mig genom lådan, vet du. Hur kommer det sig att jag skjuter på dem men de förlorar inte liv? De har nog någonting... De har någonting, typ den där knarkpillret där på kartan. Okej. Okay. Tror jag. Det är en sån som man kan få i dropp. Så här är du. Raggebus! Vi dödade varandra, tror jag. Du rifled UFO. Ja, det var du som sköt mig. Jag dödade Raggebus. Ja, precis. Och jag stod precis jämte Raggi och klättrade upp på lådan där. Men nu när det här knarket där, då vill jag bara stå stilla. Jag sätter mig bakom. Aj, vad hände där? Vad hände där? Nu sitter jag här och tittar, för jag ser inte bort. Det är helt vitt där borta. Alltså, det är ingen idé att springa ut. Nej, vad... Jaha, kameran varit inventerad. Åh, vad äckligt. Jag ska skjuta dig, din inventerade jävel. Fy fan, vad äckligt. Jag blir yr i huvudet. Varför ser alla mig men jag ser ingen? Det är som en jävla Battlefield här. Ja, jag känner lite samma sak just nu. Folk verkar se mig betydligt lättare än vad jag ser dem. Jag kör ju inte så mycket PvP i GTA, så jag är ju jättedålig på det. Hur kunde Myra skjuta mig igenom där? Fast det kanske inte gjorde, det kanske var någon annan som sköt mig i ryggen som vanligt. Det kan det ha varit. Ja. Det är nog därifrån man dör mest. Alltså skjuta PvP i GTA, det funkar inte alltid. Nej, det gör det inte. Man ska liksom gömma sig bakom en låda och skjuta lite. Ja, då tar han ner vapnet för du står för nära lådan. Den är vidrig, tycker jag. Hatar den grejen. Pants! Var det någon power-upper beast? Är du beast nu? I'm the beast, mother trucker! Beastmaster. Urra, det är beast mot beast nu! Jävlar, jag tog han! Vroom! Kom in, softies! Nej! Nu tog jag innan. Oj, nu blev... Nu ska vi se här. Winner! Han då! Ja, det var ju inte min förtjänst. Vad? Tre kills.
Jag fick fem. Fem. Jag fick fem stycken. Jäklar. Någon som jobbar på Disney, det är bara att lyssna på våra videos så kan ni hitta massa karaktärer överallt. Jag bara hittar på karaktärer efter rösten. Ja, klart om. Där hade ni någon nörd från någon 90-tals high school-serie. Vilken? Fy fem! Det är 5 gånger 5. Det är fy fem! Ja. Åh, oh, blammo! Nej, vet du vad Toxic Pest doped? Du blir Toxic Pest doped ändå. Jag sitter och väntar här för jag vill se. Nej, varför fick jag inte ta den där? Jag såg där borta! Nej, du har inte sett mig, du ser ingenting, du vet inte vart jag lever. Jag mördar dig! Hörde du behöver inte mörda min kompis, jag mördar dig! Ja, jag var UFO floored you. Jag rifflar dig, står du. Ja, rätt i ryggjäveln. Räfflar dig, din jävla ryggjäveln. Räffla mig som ett jävla chips. Åh, nej. Nej! Oh shit, vad du sprungdes! Nej, men bara inte stå med en pistol och skjut i en låda och syssla med! Minigun är bäst! Nu är någon bäst här igen. Jajamän! Är det du? Nej. Håll dig undan ifrån mig i så fall. Ja. Är det... Nej, men... Nej, det var inte jag. Nej, men nu är det zone där igen. Det här är ju så rökigt alltså. Rökigt. Ja, det är för sån rök. Jaha, jag tror du mina. Ja, det är också. För det är det. Ja, dödade jag Spider-Man, Deadpool. Deadpool Spider-Man. Ja, han låg där och dog. Fan vad jag dålig på att sikta. Galet. You are in the zone. Blablablablablon. Du blon. Jag vill inte vara här ute. Sofie, jag ser dig! Ser inte mig! You have no idea where I am. När det blir så här vitt, då ser vi er, men ni ser inte oss. Aha. Eller vi ser långt, men ni ser inte långt. Hörde myran, jag fick dig, din gamla stofil. Stofis? Ja. Är det någon här bakom, kanske? Det är mycket effektivare att gå fram till folk och slå dem bara. Ja, lite så. Jag dödar flera stycken så. Eller flera stycken, det är två tror jag. Men jag kan men inte sikta! Då vet man att de dör i alla fall. Bli. Nu gärna ska jag ge volt. Hardcore! Det parkour! Det här skulle jag volt tänkte jag, men... Jaha, inte revolt. Revolt! Johan revolt! Där är ju den! Jag vill ha den! Raggebus! Jag vill ha den! Hur fan nej, men inte pistol! Varför? Nej, men nu ser jag när jag går och lägger mig igen. Jag vill inte ha den där. Haha! Spränger saker, det är coolt. Ja, det är faktiskt rätt coolt. Ja, där. Titta ut med huvudet! Nej! Jag vägrar! Jag dödade D-Fabbe. Nej! Nej! Jag ska hämnas. Nej, men nu blir det där igen! Är det DJ han före? Åh, nej, nu är det bak och fram igen! Ni flippar er, era jävlar! Ni har bara en kill kvar så vinner ni! Ja, vi ska flippa! Era jävlar! Kan jag spränga något? Ja, det kunde jag. Den är men jag bakom har bak och fram! Där. Nej, där vann ni. Fasen! Jag såg någon som ploppade ut. Var det du som ploppade ut med huvudet? Nej, jag stod mitt på plan där och försökte kontrollera mig. Vann vi nu? Ja, det gjorde ni. Tack så mycket för att ni tittat, kära tittare. Det var jättestant att ni kom och titta ännu en dag. Ni gick ju upp i level 62, nu vet ni det. Om ni tyckte om den här videon får ni jättegärna tumma upp den. Och ni får gärna, jättegärna prenumerera på oss. Och så hörs vi imorgon istället. Ja, det gör vi. Ja. Hej då! Hej då! Say you do.